Hej. Jag är skittrött idag. Jag har spelat Call of Duty hela natten. Så jag får väl skylla mig själv. Ingen sömn. Så jag tror att jag ska gå och lägga mig nu faktiskt. Och klockan är 5:07. Yay. Jag måste säga att jag saknar min pojkvän. Han har praktik i 3 veckor, så vi går inte i skolan ihop någonting just nu. Men kul att någon får jobba lite. Jag har för övrigt sökt massa jobb igen. Hoppas att man får någon gång så jag kan köpa min lägenhet. Det vore kul. Så min stackars lilla syster får sig sitt rum någon gång. Som får dela med sin andra lilla syster. Men. Det var allt jag hade att säga idag. Puss puss.